Helena Jainbrink har rest iväg med dottern Alice, därför saknas Felix. Helena Jainbrink var tidigare gift med Bingolotto-aktuella Kasper Jainbrink. Tillsammans har de dottern Alice och sonen Felix. Helena är just nu på resande fot själv med Alice, och nu berättar hon för Hänt varför Felix inte följt med. Helena Jainbrink, 45, var gift med Kasper Jainbrink, som just nu är aktuell i Sommar Bingolotto i över 20 år. Helena och Kasper har två barn tillsammans, Alice, 19 och Felix, 17. I fjol valde makarna att skiljas och kort därefter blev det känt att Kasper inlett en relation med sin nuvarande flickvän Therese Andersson innan han och Helena gick skilda vägar. Therese var då gravid med deras gemensamma barn, Hugo. Helena Jainbrinks nya liv efter skilsmässan med Kasper Jainbrink. Efter skilsmässan delade Helena Jainbrink med sig om sina framtidsplaner i en intervju med Hänt. Hon berättade att exmakarna sålt sin gemensamma villa och att Helena såg fram emot sitt nya liv i storstaden Göteborg. Att bo ute på Viskan har aldrig varit min grej. Jag vill ha hålligång, jag älskar centrum. Jag är en levnadsglad tjej, så snart flyttar jag till en toppmodern lägenhet i Göteborg, sa hon då och fortsatte. Den är fantastisk trea, riktigt lyxig. Jag kommer ha mitt. Jag ser verkligen fram emot ett liv i storstan. Så snart slipper jag mitt ex, äntligen, säger jag bara. Trots skilsmässan så har Kasper och Helena vidhållit en bra relation till varandra. Redan kort efter skilsmässan syntes de exempelvis tillsammans då dottern Alice tog studenten. På sina sociala medier delade de med sig av kvällen, och det gick att se att både Kasper och Helena fanns på plats för att fira dottern. Kasper delade dessutom ett videoklipp där exfrun syntes dansa till Arvingarnas låt I du som dottern sjöng på karaoke. Enligt Helena Jainbrinks sociala medier kunde man även se att hon trivdes bra med singellivet. Hon syntes mycket med barnen och speciellt med dottern Alice. Helena Jainbrink på resande fot med dottern Alice. Nu har Helena återigen delat med sig av sina äventyr med dottern. På Helenas Instagram kan man se att mamma-dotter-duon gett sig iväg på en lyxig solsemester i Spanien. Men sonen Felix är inte närvarande på resan, utan Helena och dottern är på semester själva. I ett privat meddelande till Hänt berättar Helena Jainbrink anledningen till varför Felix inte följt med. Det stämmer, det är en girls trip. Felix har jobbat samt har körkort, skriver Helena i ett meddelande till Hänt. Se bilderna här, anledningen till att sonen Felix inte är på plats med Helena och Alice är alltså de begett sig ut på tjejresa. Felix verkar dessutom vara upptagen med att ta sitt körkort och arbeta hemma i Sverige.